En stor applåd för predikanten i det påvliga hushållet, Padre Raniero, Cantalamessa. Han kommer att tala på engelska, men det tolkas till svenska av Kristoffer. Welcome, Father. From this place we are moving toward another square in Stockholm. Efter den här samlingen så kommer vi att röra oss till ett annat torg här i Stockholm. Where other Christians from other denominations are also merging. Där andra kristna från många olika kristna samfund kommer att samlas. This is in itself a strong symbol. Detta är i sig själv en väldigt stark symbol. Christians moving from different religious position toward a center. Att kristna kommer från många olika håll och samlas i ett på en gemensam plats. This center being Jesus Christ. Och den här centrala platsen är Jesus Kristus. This is our unity among Christians will be achieved. Det är här som enheten mellan alla kristna kommer att uppnås. When we move together from different position toward Jesus. När vi rör oss från olika positioner mot Kristus. It happens as with the race of a wheel. Det är ungefär som med ekrarna i ett hjul. Imagine the wheel, the race going from the center toward the periphery. Om ni tänker er hur ekrarna rör sig från navet och ut mot periferin av hjulet. In the measure they distance themselves from the center, they distance themselves also from one another. Ju längre bort de kommer från navet, ju längre bort kommer de också från varandra. But imagine the race going from the periphery toward the center. Men om ni tänker motsatsen, att de rör sig från omkretsen och in mot navet. The more they approach the center, the more they are closer to one another. Ju mer de närmar sig navet och centrum, ju närmare kommer de också varandra. Till they build one single point. Till dess att de blir som en enda punkt. Which the Bible calls one heart and one soul. Och detta kallar Bibeln för ett hjärta och en själ. So now, as we are moving toward this center. Och alltså när vi rör oss tillsammans mot den här centrala platsen. Let us think that Jesus is waiting from us there. Så kan vi tänka oss att Jesus väntar på oss där. And the joy of Jesus this day is incredible. Och Jesu glädje är väldigt stor, ofattbart stor idag. This is the day that the Lord has made. Detta är dagen som Herren har gjort. Let us rejoice. Låt oss vara glada. And Jesus also rejoices. Och Jesus är också väldigt glad. Now there is a message for us before leaving this place. Och det finns ett budskap till oss innan vi går härifrån. Something happened this morning which reminded me what happened in Jerusalem the day of Pentecost. Det hände någonting i morse som påminde mig om det som hände i Jerusalem på pingstdagen. The day of Pentecost there were in Jerusalem people from every corner under the sun. På den dagen så fanns det i Jerusalem människor från alla länder under solen. And I have seen that here also there are people from almost every nation in the world. Och jag har sett att här finns det också människor från nästan varenda nation, varenda land i hela världen. There are people from Syria, Iraq. Människor från Syrien, från Irak, from Spain, från Spanien, from Sri Lanka, från Sri Lanka, and of course from Italy. Från Italien. So we are ready. This is an ideal condition to receive what these people in Jerusalem received that day. Så förhållandena är perfekta för oss att ta emot det som människorna i Jerusalem tog emot på den dagen. We can leave this place already enriched. Vi kan lämna den här platsen och vi har redan blivit berikade. By what we have heard. Av det som vi har hört. But we can live much more enriched. Men vi kan lämna ännu mer berikade. If the love of God we have heard
being spoken of in the gospel om den kärlek, om Guds kärlek som vi har hört talas om genom evangeliet, will come really in our heart, om den verkligen får tränga in i våra hjärtan, so we make an experience of this love of God. så att vi får erfara den här Guds kärlek. God so loved the world that he gave his only begotten son. Så älskade Gud världen att han gav den sin enfödde son. And this great love of God is ready to come in our heart. Och den här enorma kärleken från Gud är redo att komma i våra hjärtan. And let me explain how this happens. Och låt mig förklara hur detta händer, hur detta sker. This is the Easter time, as the bishop reminded. Detta är den tid som biskopen påminde oss om. But also it is time of Pentecost. Det är alltså påsktid, men det är även pingsttid. All the 50 days after Easter are considered Pentecost. Alla 50 dagar efter påsken är pingstdagar. Now what is essentially Pentecost? Vad är det essentiella för pingsten? It is written in the Acts of the Apostles Det står i apostlagärningarna that after hearing a strong wind att efter att apostlarna hörde som en stark vind, som en and stark storm, after seeing tongues of fire, och efter att de har sett tungor av eld, they were all filled with the Holy Spirit. så fylldes de alla av den helige ande. What is the Holy Spirit? Vad är den helige ande? The Holy Spirit is the personal love between the Father and the Son. Den helige ande är den personliga kärleken mellan fadern och sonen. Is love. Han är kärlek. And to say that they were all filled with the Holy Spirit Så när man säger att de alla fylldes av den helige ande, means very simply så betyder det väldigt enkelt that they were filled with the love of God. att de fylldes av Guds egen kärlek. It was as if the ocean of God, of the Trinity, were opened. The ocean of the life of the Trinity Det var som att treenighetens oceaner av liv broke the barrier and went upon the apostles. som att den bröt igenom alla barriärer och flödade över apostlarna. They made an overwhelming experience of being loved by God. De fick en otrolig erfarenhet av att älskade av Gud. So for them, the love of God was no longer a matter of belief, an idea. Så för dem var Guds kärlek inte längre någonting, en tanke eller en idé. It was a fire they felt in their heart. Det var en eld som de kände i sina hjärtan. It is St. Paul who explains Pentecost in this way. Den helige Paulus förklarar pingsten så här. In Romans 5:5, I Romarbrevet kapitel 5, vers 5 he writes, skriver han så här. the love of God has been poured into our heart Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan through the Holy Spirit who has been given to us. genom den helige ande som har blivit given åt oss. This is a description of Pentecost. Det här är en beskrivning av pingst. Song.